Jag kan liksom stå bredvid maskinen. Jag har fått frågan flera gånger. Fast det är bara jag som är i skogen. Står bredvid maskinen. Jag frågar dem ändå 2, 3 gånger om det verkligen är jag som kör maskinen. Det går liksom inte riktigt in. Alltså det är faktiskt större reaktioner än vad jag trott. Alltså bland markägare eller ja, andra som. Men det har ju bara varit positivt. Alltså jag har haft väldigt tur med det. Jag har ju också hört till exempel före detta klasskompisar som har blivit jättehårt bemött av skogschefer då. Så det är ju väldigt olika där med hur tur man har helt enkelt och hur kräsna de är till en början. Jag har mött många tjejer till exempel med idrotten till exempel. Jag har mött exempel som boxning till exempel som jag provar på. Och då får jag höra från många tjejer att de alltid har velat gått men de har aldrig vågat. Men de vill så gärna prova boxning till exempel då. Och jag tror det är samma sak i skogen att ja, men jag tror inte informationen når ut till liksom övriga, alltså, ja, men till exempel då gymnasieelever eller högstadieelever som ska välja gymnasiet som de flesta går på, att informationen inte har nått ut. Jag fick ju inte heller den informationen riktigt när jag skulle välja gymnasiet till exempel. I den här manliga kulturen så kanske många är uppvuxna med att meka bilar och de kan det där. Medan det är inte samma, det är inte lika vanligt att tjejkompisar träffas och lagar bilar. Liksom, eller håller på med motorer generellt. Och det tror jag också är en grej som kan skrämma tjejer då. Att det är så obekant ämne eller vad man ska säga. Framförallt där tror jag i den åldern man vågar inte gå i en klass, gymnasieklass med bara killar. Det är många rädda för vet jag. Det jag var väldigt rädd för i början kommer jag ihåg, det var det här med jag visste inte man bytte en slang till exempel. Jag visste inte vad maskindelarna hette eller någonting. Men att byta en slang det är bland det enklaste man kan göra. Man tror, alltså man har någon bild av att killar föds med att vara, de vet exakt hur maskinen funkar inifrån och ut. De bara vet det. Det är där jag tänkte ungefär att det är något manligt och bara kunna sånt där. Men sen när jag var där, jag blev ju förvånad över hur enkelt allt var. Det är ju bara någon fördom man har haft att det ska vara så himla svårt att byta en slang eller, men det är ju liksom, det är det enklaste man kan göra. Många liksom går runt och gömmer sig bakom den sociala mallen. Att de förväntas att vara liksom kvinnliga eller ja, då har de inte ens tänkt utanför boxen. Och tänka att det finns så mycket mer möjligheter att utveckla sig själv och ja, samhällets normer då. Att faktiskt våga prova något som är mansdominerat. Och inte bara gå på det här som förväntas av en tjej att den ska göra. Att den ska hålla sig till ja, de här vanligaste kvinnliga yrkena. Eller. Alltså jag är mig själv. Jag försöker inte vara varken kvinna eller man. Utan jag är den jag är. Liksom jag gör det jag tycker är kul. Och sen så vad andra ser mig som manlig eller kvinnlig. Eller hur de nu vill tolka det. Det är upp till dem. Men jag går inte runt och tänker i de banorna så mycket. Jag tror att man absolut måste komma ut till alla skolor. Och nu är det ju svårt eftersom det är få kvinnor. Men att en tjej eller kvinna kommer ut och visar upp sig. Att till exempel då gymnasiemässor. Att man försöker värva unga personer tidigt. Så att de får upp tanken att det faktiskt är möjligt. Och inte bara skickar ut liksom broschyrer. För man får
Alltså innan man börjar gymnasiet. Man får så mycket broschyrer om allting, så då är det någonting som är lite tveksamt, och slänger man bort det. Utan att man måste ut och visa upp sig liksom. Och inte bara se ett gäng gubbar vid en monter. Det kan avskräcka en del faktiskt. Hur snälla de än är, så blir det liksom att, ja, de tänker så här, ah, men det där är för, det är en tydlig mansdominerad bransch. Där jag kommer få kämpa med fördomar. Det är jättemånga som inte vet vad en skogsmaskin är, och jag visste knappt det heller. Och det var jag själv som fick för mig att börja söka upp där vad det var liksom, och vad de gjorde. Jag visste väl ungefär, men jag visste, ja, nej, alltså det är sån okunskap i vad man gör i skogen. Det är det som är en fördom. Jag tror det hänger kvar väldigt mycket från skogsbruket förr i tiden, då det var fysiskt. Man var tvungen att liksom hugga ner träden i princip med en yxa och kvista det själv, och sen hjälpas åt att bära. Men nu har man ju maskiner, de löser ju lyften. Så man behöver absolut inte vara speciellt stark. Men däremot är det ju ett självständigt arbete. Alltså många säger också att de tycker det verkar vara så himla enformigt och ensamt ute i skogen. Men det kan verkligen hända det mesta i skogen som man inte kan räkna med. Och det är alltid utmanande. Det är olika terräng framför allt i en skog. Det är aldrig liksom plant. Många ser det som en plan, liksom som en plan åkermark med träd på, som man bara glider fram och tillbaka på. Men så är det verkligen inte, utan det kan vara ett jättestenigt område där man liksom försöker balansera sig fram. Eller så är det som just nu när vi är en jätteslänt. Så det är som en liten bergskant. Så det är alltid varierande utmaningar man stöter på. Eller om det kan vara blött i marken, eller om det är jättetorrt. Så ibland får man väldigt enkelt, och ibland blir det utmaningar. Så det är verkligen mycket mer varierat än vad man tror när man ska lösa sina uppgifter. Och som sagt, man är ju själv, så att man löser ju, får ju lösa det mesta själv. Tjejer kanske, de är generellt kanske mer försiktiga, men att vara försiktig räknas ofta som en nackdel. Men det är det faktiskt inte alls i skogen, utan det krävs att man planerar sitt uppdrag eller sin jobbdag, och sen så att man kan vara lite eftertänksam i hur man kör maskinen och hur man lägger upp strategin, kan man säga. Hur man, det är inte bara åka och plocka virket, utan man måste göra det så effektivt som möjligt, så att det ska gå så fort som möjligt. Och många säger att, kanske killar framför allt, att det går sönder mer på maskinerna. Och går det sönder, i och med att de kanske är lite mer oförsiktiga och allting ska gå så sjukt fort hela tiden, då går det sönder. Och går någonting sönder så måste det lagas, och då blir det stillastående tid. Så i längden kanske det är bra att vara mer försiktig och ta det strategiskt. Jag vill ju köra maskinen ett bra tag till. Och där är nog ganska mycket för att det är just så få tjejer. Så då vill man ju inte bli en sån. Många tjejer börjar ju med maskin, och sen går de över till och jobba på kontoret istället. Eller åker och planerar, har jag märkt. Det är väldigt få som stannar i just maskinyrket. Och varför det är så vet jag inte riktigt. Men man kan alltid bli bättre och köra maskin. Man är liksom aldrig fullärd. Och man hittar nya taktiker hela tiden på hur man ska få det att gå fortare.